Ta bort övereffekten. Installera batteribrädan. Ta bort sadelkudden. Ta bort det sekundära batteriet och stäng av huvudbatteriets strömbrytare. Koppla ur kabeln mellan styrenheten och huvudbatteriet. Anslut balansenheten. En kabel till styrenheten, en till huvudbatteriet och en till det sekundära batteriet. Installera sadelkudden. Installera det sekundära batteriet. Slå på huvudbatteriets strömbrytare och kontrollera om elcykeln startar.
strålkastaren och koppla ur den. Ta bort styret. Ta bort framgaffel och svängskärmsskruvarna. Ta bort bromsskruven. Ta ut framgaffelns vevlager en i taget. Ta bort den gamla framgaffeln. Installera den nya gaffeln i omvänd ordning. Installera vevlagret i denna ordning. Lossa de 4 skruvarna under sadeln. Hitta bakljuskabeln och lossa den. Ta ut bakljuskabeln och skruva av de 2 skruvarna. Installera det nya bakljuset. Anslut den nya bakljuskabeln. Sätt tillbaka kontrollen. Dra åt de 4 skruvarna under sadeln. Tryck på ljusknappen och kontrollera att bakljuset fungerar.